Så här i juletider är det skönt att bara ta det lite lugnt, slappna av och reflektera över det gångna börsåret. Det har varit ett turbulent med en hel del höjdpunkter och lågpunkter. De reflekterar vi över och sen givetvis ska vi blicka in i det nya året. Vilka både privatekonomiska förutsättningar har vi? Och framförallt bjuder vi på lite vinnaraktier och förloraraktier. Nu tar vi och kör igång! Vi säger hjärtligt välkomna. Sparpodden, ny vecka, nytt avsnitt. och Vi börjar ju närma oss. Det här är ju dagen före dopparedagen. Hur är alltid. läget? Jo men det är bra, Jag är full av förväntan, som alltid. inför julafton. du skulle säga glögg. <laughs> men... Full av glögg. <laughs> <laughs> Nej, jag, jag tycker om julen. Ja. Jag gillar julen. Är ja. du? Ja, men det får jag nog ändå säga att jag gör. Ja. Det är väl få som inte gillar julen? Ja, men Det finns ju de som tycker att det blir, det blir lite för mycket av allting. Men du har ju, de som ja. ser det här, man kan ju titta på det här på Youtube också, se ja. att du har en otroligt fin slips på dig. Det, det har jag. Ja. Väldigt julig. Så. Den är glittrig och grön. Och, eh, små små... rennäsar kanske. Ja, just det. Väldigt. En liten eh, nisse. Ja. Nej, men det, är, alltså, det, är, det är lite extra trevligt skulle jag säga ett sånt här år att äntligen få stänga liksom, mm. 2020. Få lugna ner sig lite och snart börja ett nytt år. Mm. För om något så kommer man ju minnas 2020 som ett ganska turbulent... Det får man ju säga. Det som är trevligt då, är att vi, vi slutar börsåret liksom, på, på ganska goda nivåer. Mm. Så det är lite skönt. Mm. Vi kanske kommer tillbaka lite vad vi tror om nästa år. Mm. och allting sånt. Men, det, det jag kommer ta med mig, alltså ett starkt minne från det här året, det är ju torsdagen den 12 mars. Mm. När vi på Nordnet meddelade att nu ska vi jobba hemifrån. Det var i sig liksom ganska konstigt, mm. äh, att nu skulle man börja jobba. Ingen fick gå in till inte kontoret. Och sen så faller börsen. Mm. Inte på grund av att Nordnet jobbar hemifrån. Nej, men nej, inte därför. För att det var ganska mycket turbulens som hände. Oh. Ah. Tvåsiffrigt. Ah. Eh, OMXS30 minus 10,6 procent. Mm. Och det breda Stockholmsbörsen föll 11 lite till. till och med. Det, var, det är ju verkligen dagar man kommer att minnas. Och inte bara den dagen skulle jag säga. Att hela den där perioden fram till 23 mars, va? mm. det var väl då det bottnade och sen den här klättringen uppåt. Alltså De dagarna, eller de veckorna... Jag både minns dem väldigt väl, och, och känslan och lite grann panikstämningen som rådde. Och Är det en ny finanskris vi möter eller är det ja, något annat? Ehm. Men samtidigt så är det någon slags ett tucken på ett sätt också för att det var så otroligt intensivt och det var ja men just för att det nådde panikstämning det var så, man var så mycket i nuet här och nu. Ja. Ehm, så att det är nästan så att jag svårt att komma ihåg nästa vad jag gjorde de där dagarna på ett sätt. Ja men lite så det är mycket flyter ihop. Ja det flyter ihop. Sen är det, det känns som att det är ett av de längsta åren. Ja. ganska länge. Ja. Jag upplever så ja. i alla fall, för att det förmodligen har hänt så pass mycket. Mm. Att man har må många saker att greppa. Ja, det är ju väldigt ju svårt nu att minnas ja. den här tiden då vi hade en värld utan covid-19. Ja. För Det är det som vi rättar oss efter i nästan allt vi gör nu. Så finns ju den här pandemifaktorn eh, ja. med oss hela tiden. Ja, men att man... Om man tänker tillbaka till början på året när Iran och USA mm. började liksom träppa upp. Mm. Man fick nästan lite känslan av att oj, vad kan det här leda ja, just till? Ja, just Det Det här, det, liksom, det här reflekterar ja. vi inte längre, Nej, nej det vilken gör vi relation inte. Iran och USA har. För det var en ganska hetsk stämning. Mm. Uh, och den tänkte man nästan att det skulle kunna leda till något. Mm militärattack. attack. Nu är det inte så vi kommer komma ihåg det här året. för att Det kommer nåt mycket, kom mycket större. Och Jag minns också i början av året i intervjuer så, så började det lite grann att eh, media började fråga ja, men det här, den här pandemin. Hur dra, drabbar det oss på något sätt? Och Då pratar man ju liksom i termer av Jo, men det finns ju ett gäng bolag på Stockholmsbörsen som har en stor... Ja. Eh, eh, som har en stor, både försäljning och produktion i Kina. Och det är ju produktionskedjor som störs nu, så det, det är ju inte bra förstås. Alltså det var liksom så vi pratade om yep. covid-19. För Det var där borta. och det var liksom Som sagt, inte bra. Sverige är exportland, Vi berörs av vad som händer i Kina. Och Det är en viktig marknad för många bolag, och H&M och var ju också drabbat. Och, och sådär. Men det var ju på en helt annan nivå, tills det, jag skulle säga tills det nådde Europa. Att det, var, för det måste ha varit där omkring 12 mars. När det nådde Europa då hände det ju någonting i stämningen yep. eh, på börsen. Ja, kanske på börsen. För det var ju faktiskt så att börsen ganska länge inte tog ja, det det liksom hänsyn till... Sportlovsveckan, efter där man insåg att Italien har blivit drabbad. Mm. och så ja. bara ser man dagarna som går, oh. hur många nya eh, det är... Och, och Två veckor efter sportlovsveckan är vi ju inne i början på mars. Mm. Mm. Och Då har man ju insett att det är för sent. Den är här och den ökar exp exponentiellt. Precis, och också det, någonting psykologiskt hände också. Att ja. eh, när, när det hamnade så nära alltså då kunde vi inte längre tänka bort att ja, men det är något som håller sig säkert där borta. Utan Nu är det här. Eh, och, och kom, är det, Kommer det till Italien, ja, men då kommer det ju till Sverige också. Så att det, var, det var verkligen mycket psykologiskt, tror jag vad gäller just börsen. Att då tog börsen till sig det här. Ja. Ja, men, jag, jag minns själv... Sista föreläsningen... för annars I vanliga fall så kan jag vara ute hos universitet, studenter, Aktiespararna och liknande. Och jag kommer ihåg, Sista föreläsningen jag gjorde det var för Aktiespararna i Göteborg. Och Det här var typ månadsskiftet februari-mars. Och Då vet jag då fanns det ju fyra stycken smittade fall i Sverige, varav tre var i Göteborg. Mm. Då tänkte jag lite så här... Borde jag ens åka? Det finns ju en risk. Det verkar mm. som att det är där pandemin sker. Nu i efterhand fattar man ju att det var ju väldigt, väldigt, väldigt många fler smittade. Ja. Bara att de inte var testade vid det laget. Ja, precis. Ja, men det var, det, det, liksom, det var samma år. Det är i år det skedde. Mm. Det är nästan svårt att greppa. Ja. Man minns verkligen den där känslan Som sagt, när vi inte visste vart kommer det här leda. Alltså både i, i termer av människoliv, självklart men också eh, när det började skaka eh, på obligationsmarknaden i USA. Alltså Kan det här blottlägga ännu värre sak. att det blir någon slags dominospel. Att, ja, men nu, nu kommer ju alla eh, dåliga lån i, i USA och alla skräpobligationer och allting inom, som oljesektorn har en extremt stor exponering mot. Så alltså, Kommer allt det bara braka samman nu, att det blir eh, kreditförluster och så vidare och det bara blir en, en eh, marknad som totalt kraschar? Alltså, var hamnar vi då någonstans? Och även i... Eh, Sydeuropeiska länderna som har sina skuldproblem. Det är liksom en problematik i de sydeuropeiska bankerna. Kommer det blottläggas nu? Alltså att corona då pandemin skulle utlösa någonting som var mycket, mycket, mycket mycket värre ur ett finansmarknadsperspektiv också, förutom att börsen rasade också. Men det var ju det som farhågorna gällde då, eh, börsrasen. Vad va har vi att vänta nu? Det kan ju bli hur illa som helst, ungefär. Och Det här blev ju en bra påminnelse om hur Masspsykologin fungerar i en krasch. Man ser bara riskerna. Mm. Och Det var ju det man fokuserade på där och då. Man kan ju reflektera över att det är samma sak nu, fast motsatsen. Nu ser man bara fördelarna och de positiva grejerna. Det är väl ofta så börsen bollas lite mellan att ibland vara väldigt, väldigt pessimistisk och ja. väldigt optimistisk. Och det är ju så här, det, det är lite farligt. Båda sakerna ja. är det ju. Eh, för nu... Verkligheten blir ofta någonstans däremellan. Precis, och nu är det ju. Det är ju verkligen en stor diskussion kring det där. Men Nu är alla så otroligt positiva. Är det inte läge att vara lite contrarian då för att det känns lite läskigt? Liksom. Men, men samtidigt så. Men Det kommer säkert återkomma till då, men, men jag tillhör ju de som faktiskt tycker att det ser helt okej okay ja. ja, men det finns många, många anledningar till att vara optimist. Mm. Generellt sett gäller ju det att vara optimist, för börsen tenderar ju att mm. stiga. Så att du, har, du har ju en edge i att ligga lång, långsiktig på ja. börsen. Sen kanske man kan då fundera över, ja, ska vi liksom kommande kvartal eller halvår för att mm. vi har tagit ut mycket. Så den kan man alltid resonera. Ja, den kan man resonera kring. Och där, där, men, det är ju inte självklart att det kommer gå jättebra närmast tiden. Men det... men det finns ju annars anledning att vara positiv. Sen också en sak som slog mig, hur hur man vill liksom knyta an till någonting greppbart. Jag minns liksom nedförsbacken i börsen, när man greppar efter tidigare nedförsbackar. Är det här en finanskris, likt mm. 2008? Ja, eller är det här en depression, mm. likt 20-talet? Man vill hitta något att jämföra med, ja. placera in det här i ett fack. Ja. för att veta vad man ska vänta sig. Man... Eller var det här svarta måndagen på 80-talet, mm. där var bara studs ner och sen tillbaka uppåt? Mm. Och hur man liksom ska, ska hitta de här jämförelserna. Och det, det var ju jättesvårt. Ja. För I början var det lite så här... Ja, men är det här ungefär som sars-pandemin 2002? Är det, ungefär så? Ja, det, det visade sig att så blev det inte så. Det här blev mycket, mycket större. Ja. Eh, men det går, ju inte, det går ju absolut inte att jämföra med finanskrisen. På ett Nej. sätt. För att det här är ju en helt annan kris orsakad av, om man ska vara riktigt krass stater som har stängt ner, ja. stängt ner hela samhällen och hela ekonomier. Kanske absolut nödvändigt. Det där är en helt annan diskussion vad, vad, hur man ska göra det här. Men det är, i alla fall någonting, det är inte så att vi har haft stora skulder, dåliga lån som har blottlagts på det sättet. Utan det här är ju liksom, orsakat av något ingrepp i ekonomin som vi har gjort. Ja, men egentligen är ju det riktiga svaret att den här går inte att jämföra med någonting- för Det här Nej. är unik, det här unikt, är ju år 2020, Precis. och det kommer att komma fler krascher framöver som man då kommer att försöka jämföra med. Mm. Kommer det vara som coronapandemin mm. eller kommer vara som finanskrisen eller depressionen? Men faktum är, det är ju att allting är ju... Ofta är det så pass många parametrar som är med och spelar in, vilket gör att det är en unik situation- och, mm. Det finns inte alltid en historisk jämförelse. Sen kanske man kan dra paralleller till hur, hur agerade folk och Såna här riktigt breda lärdomar, Det kanske mm. det finns någon liksom... Ja, men Det tror jag också att man kommer absolut att man kan dra såna paralleller eh, och Jag tänker på hur eh, världens centralbanker och regeringar har agerat. Eh, och har agerat ju med kraftigt sänkta räntor och, och väldigt, väldigt expansiv penning och eh, finanspolitik. Det som är speciellt är ju också att vi kom från ett läge där vi redan hade en expansiv eh, finanspolitik. Eh, så att, det som det blir av det hela är ju att för att vi har så expansiv finanspolitik så måste vi också fortsätta att ha en. Alltså det är ju väldigt svårt att se hur, ska man, hur ska vi någonsin ska ta oss ur det här. Ja. Just nu är det inte ett problem och det är inte ett problem som är läge för centralbanken att fundera kring, vad det verkar. För att nu är liksom fortfarande fokus på krispenningpolitiken. Men det är ju onekligen så att äh, räntorna kan stiga äh, för att vi har st ståre, äh, ja, men mer expansiv äh, politik och större äh, budgetunderskott och så vidare. Och Då finansierar man det genom att köpa ännu mer obligationer för att trycka ner räntorna. Så att det är ju verkligen liksom, det är ju en speciell situation på det sättet också. Det intressanta är ju den kat liksom katalysatorn. Den, det är den man egentligen försöker fundera på fundera Man kommer inte komma fram till den, men om tio år då kommer vi peka tillbaka och säga att ja, men det var väl självklart att det skulle bli så. Mm. Uh, för, för Det är liksom så vi fungerar. att Vi, vi försöker för, efterskapa uh, en förståelse av vad som mm. har hänt. Mm. Men vi kan ju bara konstatera att uh, det här läget vi befinner oss i kommer vi inte befinna oss i forever. Utan någon gång kommer vi ta oss ur det. Antingen gör vi det sakta men säkert, för att vi rör oss i en normaliserad mm. värld. Eller så sker det ganska fort med någon form av kris. Mm. Det första nämnde är väl det bättre. Ja. Men det är det sistnämnda som ofta brukar vara mm. fallet. Det är då vi mm. liksom får transformerade tider. Mm. Nej, men det, det blir verkligen intressant att följa hur man kommer resonera kring ja. det när vi är ute ur det här akuta skedet som vi ändå trots allt fortfarande är i ur centralbankers och regeringars perspektiv. Ja, ja. Men vi har oavsett ganska goda förutsättningar för sparande. framöver. Inte minst har vi fått reda på skatten mm. och ISK-konto. Yes. Det här är ju en positiv effekt av låga räntor. Absolut. Skatten är ju fortsatt låg, Den är så låg den kan vara. på ett ISK-konto. Precis. Den når ju golvet. Ja. Eh, och då blir det eh, 0,375... <laughs> ja. Eller hur man säger? Eh, eh. För varje 100 000 kronor man har på ett ISK så blir det 375 kronor. Ja. Så att, eh, eh, den blir ju låg. Ja. Den blir så låg den kan bli. Eh, den baseras ju på räntan som nu är på minus. Och Sen så lägger man på en procentenhet. Eh, ja. Ja, det, det... Det 0,375. Precis. Och, och Det blir ju jättelågt. Och ett ja. sånt här år när börsen har gått ganska Helt okej okay. nu när vi summerar året ändå. Så kommer ju det resultera i en låg skatt även i år. Men ett år, eller vid, en, vid någon tidpunkt där när det såg som allra mörkast ut och man tänkte att ja, det här kanske blir ett ganska rejält minusår. Då kommer det inte vara så himla kul att man ska betala den där skatten Oavsett. Nej, nej. På hela kapitalet. Det finns ju väldigt en diskussion att ISK är väldigt förmånligt. Och det är ju goda börsår ja. och när räntorna är så låga som de är. Men det är förutsättningar som kan ändras. Men i år blir det väldigt... Eller 2021 då, blir det en väldigt låg skatt. Också. Jep. Det är bra. På tal om privatekonomi så sker det ju även lite förändringar med uppskovsräntan. Precis. Uppskovsräntan är ju den här skatten som man betalar på sitt uppskov. Man kallar det för ränta, för det är ungefär så den plockas ut. 0,5 av uppskovet får man betala till Skatteverket. För Det här är ju när man säljer en lägenhet och har gjort en vinst. Exakt. Och så vill man inte betala in skatten på den vinsten för man vill kunna lägga in så mycket som möjligt kanske i den nya bostad som man köper. Då har man ju möjlighet att skjuta upp beskattningen genom att begära uppskov hos Skatteverket. Och Det här har ju kostat lite grann i form av den här uppskovsräntan. Den har ju faktiskt... Det var det så att det faktiskt har lönat sig att ta banklån med de bolåneräntorna som vi har haft. Eh, att ta lån för att pröjsa av den här eh, skatten. Därför att eh, när man har jämfört så har bolåneräntan legat så lågt så att man har liksom legat lägre. Om man översätter den här uppskovsräntan till vad det motsvarar eh, för bolåneränta så, så är det betydligt högre än om du bara tar ett lån då och betalar av den här. Så det kan ju många har gjort, mm. då kan det ju kännas lite surt nu att den faktiskt slopas. Det här gör man ju för att eh, lossa lite grann på eh, flyttkedjorna på bostadsmarknaden. Att fler ska ha möjlighet att byta en, till en bostad som passar den bättre. Eh, men om man då har pröjsat in det här för man tycker att uppskovsräntan är lite hög ja, då kan det ju kännas lite surt, möjligen. Ja. Men det man kan göra då är ju faktiskt att man kan begära omprövning av deklarationer tillbaka i tiden. Och vad är det, upp till fem år? Ja, Precis. Ja. Så att du, kan, du kan begära omprövning, och då får du tillbaka det ja. som du har betalat in skatt. Du får dock inte... Du måste fortfarande betala uppskovsräntan för åren fram till 2021. Ja. För Det är ju först nu, 2021, som den införs. Men därefter, alltså från 2021, är det ju i princip som en... en Ja, ett gratis, en gratis kredit från ja. staten, helt enkelt. Så det kommer ju att vara förmånligt att begära uppskov framöver. Eh, och Om man ska då ompröva sina deklarationer eller inte, det får man nästan räkna på. Eh, var och en. Ja, Det beror lite på hur man nu har gjort. Då. Om man nu ja. tog lite extra banklån eller man eh, exakt. behöll det eller inte. Det kan ju vara något lån som är mm. bra att betala av på. exempelvis. men då kan det ju vara bra. Ja. Ja, men oavsett kan det vara bra att bara se över, se mm. möjligheten. om du nu vet att du har gjort en bostadsaffär. senaste åren- och du sitter och, och har haft den här uppskovsräntan eh, eller skatten. Sen är det förutsättningarna framåt då, gör det ju det ganska förmodligt. Man ska ju ändå komma mm. ihåg att du behöver ju betala skatten, Alltså sen, vinstskatten när du väl säljer och flyttar till något mindre. och så vidare. Ja, Dels det, eh, men sen kan det, ju, det kan ju teorin vara så att du betalar ur ditt dödsbo. Ja, det, så kan det kan ju faktiskt vara så att du Om fortsätter du flyttar, till större... att, du flyttar till större och större, och sen så eh, när du blir... Gammal, så ja. avlider du och sen så betalar skatten in från, därifrån. Så att det, Då blir det ju en, en ä, lägre vinst då ja. ä, från din bostad, som du har då. Ä, och Det blir väl främst då arvingar och annat som får känna på det där. Men, ä, det är så, svårt så för kan, mig själv att planera. i alla fall. Ja, men precis. precis. <laughs> ja. Nej, men så kan det bli, men, men ä, absolut, det är ju så att skatten ska betalas in. Ja. Det, det, men oavsett luckrar det upp lite. så Man behöver inte känna okay, jag skippar att flytta bara för att det är krångligt med och, så och Det där vet vi ju har ju varit ett problem ja. under väldigt många år att det äldre personer som bor i villor kanske som ja. de kanske egentligen inte orkar ta hand om... En trädgård de inte orkar ta hand om. skulle kanske passa, vill kanske flytta till något mycket bekvämare lägenhetsboende. Men kan inte det. Ja, men det här är ju ett sätt då att eh, göra så att det inte det blir för dyrt att skjuta upp skatten. Ja, ja. Mm. Vet man, Har de gett något besked om hur länge det kommer att vara de nya villkoren? Vet man någonting sånt ungefär? Eller det... Nej, den slopas. Nej. Ja, alltså, den det slopas. är inte tidsbegränsat eller så. Utan den, den slopas. Och Sen ja. är det ju så med politiska beslut att eh, man vet aldrig. Mm. Det kan ju komma en, en eh, ny mm. regering som vill göra på något annat sätt. Att man istället vill... Eh, Eh, minska själva beskattningen. Eh, alltså ja. dra ner, Den är ju 22 idag. Att man vill dra ner den, men istället ha någon form av alltså Det där vet vi ju aldrig. Nej. Det är ju men det är ju inte val förrän om två år. Nej så två år kan vi Och Sen väl ändå. vet vi hur lång tid det tog för dem att bilda regering efter det valet. Det var ett halvår. se om det går fortare Exakt. kanske eller om det tar ännu längre tid. Den här gången. Precis. Ja. Så, så man har väl en, en tre år i alla fall. Då. Förhoppningsvis. står ja. återstår väl att se. På tal om Eh, politiska beslut. Nu har vi ju också fått lite det har vi pratat om tidigare, eh, nyheter i pensionsfrågan. Mm. Men, det, men det börjar ju gälla från april nästa år. Ja, exakt. Och Det som börjar gälla är ju då att man kan flytta sin pensionsförsäkring ja. och betala max 600 kronor för det. Ja. Och Det är ju ett fantastiskt det är jättebra, jättebra. Det har ju alltså kunnat kosta hur mycket som helst, eftersom det har tagits ut en avgift som en procentuell andel av kapitalet. Yep. Så det har ju kunnat Många tiotusentals kronor. Och Det har ju varit så dyrt så att flytträtten då i praktiken inte har fungerat. Man har känt att man vill flytta, men så har man räknat på det och känt att ja, men det, där, alltså det är ju inte bara avgiften, det blir också utebliven avkastning på det som går bort i avgift. Yep. Så att det blir ju liksom... Det kan ju bli väldigt mycket, och då blir det inte värt att flytta. Och då stannar man kvar trots dåliga villkor. Så dåliga Det har ju satt liksom den här lagstadgade flytträtten ur spel. Yep. Så att Nu hoppas man ju verkligen att det här eh, ska göra att det verkligen blir en fungerande flytträtt. Men det är ju en vinst för oss sparare, eh, pensionssparare men det här är ju fortfarande på pensionsförsäkringen från 2007. och framåt. Ja, det är ju det. Det det är är... ju då det som då är inom citationstecken, nyare försäkringar. Ja. Och äldre försäkringar omfattas inte, för de omfattas överhuvudtaget inte av den Nej. lagstadgade flytträtten. Har du en, en pensionsförsäkring som, som är äldre, som är tecknad innan 2007 så kan du ha flytträtt. Men det är helt upp till pensionsbolaget att bestämma. Vad tror du? Är det många som vill sina kunder, <laughs> att kunder ska kunna flytta? Nej, <laughs> Nej precis. Utan Det är ungefär eh, hälften, då, faktiskt. Ändå, som... ja, det var ändå så Ja, det är, ändå ah, så okay. ja. Eh, det är hälften som är inlåsta. Så det, är, det, är, och det är ett fåtal bolag eh, som står för det här inlåsta kapitalet. Stora pensionsjättar som ja, är de som har det här inlåsta kapitalet. Kan man säga. För det är ändå en, ganska många pensionsbolag som tycker att det här med flytträtt ändå är en bra grej. Ja, ja. Eh, men det här framkom ju i Finansinspektionens rapport i ämnet. som kom ja, för De vill ju ändå försöka mm. se om de kan göra någonting mm. med de här gamla försäkringarna. också. Ja, och som jag tolkade Finansinspektionens uppdrag var ju att ta fram underlag, visa hur stor är marknaden hur mycket kapital rör det sig om och vilka konsekvenser skulle det få få om man, om man införde då en, en lagstadgad flytträtt för de äldre försäkringarna. I princip var det grönt ljus från Finansinspektionen ah. att det här, det här kan man göra. Det kommer få ja. konsekvenser. Eh, kan du gissa vilka konsekvenser? det var? För de stora pensionsjättarna är det inte så kul. Nej, Lägre lönsamhet för de här stora <laughs> pensionsjättarna. Det var de stora konsekvenserna. Det kan jag leva med ja. i alla fall. Ja. Eh, så att, ja, det, det var ungefär det. Och då att, eh, möjligen då att pensionssparare i dem skulle kunna drabbas av högre avgifter för att de här pensionsjättarna vill kompensera sig. på något sätt. Ja. Men återigen, det här har vi pratat om väldigt många gånger, det så fort det argumentet kommer fram så är det ju, ja, det är inte lag på att man måste höja avgifter Nej. för kvarvarande sparande. Det är Nej. helt upp till pensionsbolaget. Ja. Själv. Det är ingen naturlag. som säger att man måste alltså, det. Det, Vi tror ju på liksom, marknadsekonomi. vi tror ju på att mm. Om man inte är nöjd med den tjänsten man mm. får så ska man ju då kunna se sig om och se om det inte finns något bättre. Ja, men precis. Det är det som vi vill eh, påtala vikten ja. av verkligen, när man, när man pratar om den här frågan. att eh, ska ju konkurrera på schyssta villkor. Erbjud bättre produkter, då. Ja. Eh, helt Verkligen. Enkelt, istället för att låsa in. Så att, nej, men det här är ett jätte, jättebra och stort steg ja. för eh, pensionsmarknaden. Och Sen är det viktigt att påpeka att det, det gäller ju fond och depåförsäkringar inom den individuella tjänstepensionen framförallt. Eh, så att Det är ju inte känns Det är där ändå den stora stora massan ligger. Men de är Absolut. ofta ganska bra. ändå. De är ganska bra, så Det är inte där som det ser riktigt illa ut och, och de värsta eh, avgifterna finns. Utan Det är ju inom den individuella. Ja. Ja, men, så att Vi har ändå vissa positiva ljusglimtar från mm. 2020. Framförallt då de här framstegen i pensionsfrågan. Precis. Och förhoppningsvis att det här att fortsätta. Förhoppningsvis att de här äldre försäkringarna också. Det är ju någonting som vi kommer jobba för yep. under nästa år. Och Jag vet att du också kommer att jobba och vi kommer att jobba en hel del för att prata mer privatekonomi. Mm. Att försöka få in det mer på skolan. Att, privatekonomi. För oss, vi tycker sånt här är jättekul. Vi, vi brinner för det. Och, och Det finns många andra aktörer som också tycker att det här är superviktigt. Mm. Men ändå, eh, det finns alldeles för lite privatekonomi i skolan. Ja, det, så här är det ju faktiskt. Att det... Tanken är att det ska prata pratas privatekonomi i skolan. Det finns inskrivet i läroplanen för högstadiet. I, inom hem och konsumentkunskapen så står det inskrivet att man ska prata privatekonomi. Eh, problemet är att det är upp till varje enskild lärare och skola att bestämma hur mycket tid ett moment ska få. Och det kan man ju tänka sig att om det är lärare som själva kanske inte har ett intresse direkt utan det, det är liksom det här med matlagning som är där man känner sig trygg, ja, men då blir det ju fokus där också. Och det här har ju visat sig- En undersökning som Skolinspektionen har gjort så har ju, när man har tittat på hur, hur mycket tid just privatekonomi får... Ja. trots att det står då, eh, Och För Nu pratar vi högstadiet så ser man att det ofta prioriteras bort till förmån för den traditionella matlagningen. Och verkligen Inget illa sagt om matlagning. Det är också viktigt, såklart. Men det står i läroplanen, och då måste man ju kunna följa den. också. Ja, men verkligen. Alltså det, för mig är det... ju Högstadiet i åldern 13–16 15 ungefär. Otroligt viktig ålder, formbar ålder, där ja. man börjar kanske liksom få lite mer greppbarhet i sina pengar och förstår kanske konceptet pengar lite mer. Det är ja, jätteviktigt fall. att man skolas liksom ja. in i rätt förståelse. Exakt. Att Ränta kan vara både något positivt och något negativt. Mm. Mm. Uh, när ränta ackumuleras får man liksom ränta-på-ränta-effekt. Mm. Mm. Addera på lite tid i den här ekvationen så kan du få något fantastiskt. Mm. Nej, men precis, och Jag har varit i kontakt med många lärare om det här för att få ja. inspel och dela dialog. Det är väldigt viktigt också att höra vad, vad säger lärarkåren säger själva. Och det är jättemånga som håller med om det här. Ja. Eh, särskilt lärare som säger att ja, men för mig är privatekonomi viktigt men det är lite tid. Alltså hem och konsumentkunskap det är skolans minsta ämne. Ja. Slöjd, exempelvis, betydligt större. Eh, så att det är ju brist på tid överlag. Ja. Och jag tillhör de som... för det har Man pratat ganska mycket om men ska inte privatekonomi bli ett eget ämne då? för att liksom garantera att du får den här tiden som, som det faktiskt förtjänar. Jag tror att det, alltså att det, det tjänar på att läras ut i anslutning till konsumentens rättigheter, exempelvis då, ja. inom hem och konsumentkunskapen men också samhällskunskapen och matematiken. Alltså det är väldigt nära besläktat. Ju. Men då får det ju inte prioriteras bort. nej det är det är Eh, av att för att läraren känner att man inte känner sig hemma i ämnet, man kanske inte får någon vidareutbildning. Eh, det finns ju organisationer som gör ett jättejobb. Eh, besöker skolor, ung privatekonomi. Du, Alex, är ju ute också mycket i skolor och pratar. Ja, men så är det. För hundra år sedan jobbade jag till och med för ung privatekonomi. Ja, exakt. Så att det är inte riktigt det, det, hundra, men det var ett gäng år sedan. <laughs> Ett gäng år sedan. Nej, men det, det, det görs ju jättestora ja. insatser. Men det är ju för gymnasiet. Och den är, mm, den är också viktig. Den är ju minst lika viktig. Det är ju Det är ju den åldern då, 16 upp till 18–19 mm. när man blir myndig och själv liksom mm. får sina pengar och ska själv flytta hemifrån. därefter. Precis, Nej, men Jag tror att det är jättebra att liksom göra det att man, som du säger, det formar någon grundläggande syn på pengar ja, ja. just under högstadiet. Att man pratar om vad är pengar pengars värde, ja. hur gör man en budget. Det, lån, Varför ska vad man ha investmentbolag i portföljen? <laughs> den här viktiga ämnen. Som... Det kan verka apart i <laughs> läroplanen. <laughs> vi, vi, vi får väl se. Vi kanske kommer dit på eh, Nej, det får vara steg gymnasiet. Två. Steg två. Ja. Ja, precis. Nej, men att sen går man vidare och, och liksom pratar om vad är aktier och fonder och, och så där. Men att man kanske börjar med det här, bara pengars värde. Det yep. finns verkligen många unga som inte har med sig det hemifrån. Och det blir väldigt orättvist att vissa har det och vissa inte. har det. Eh, men hur som helst, att, att det är så pass många eh, organisationer som gör den här viktiga insatsen. Någonstans känns det ju ändå lite fel att skolan ska vara beroende av ja, i grunden ju finansmarknadens aktörer yep. och deras goda vilja eh, för att kunna följa läroplanen. Det känns ju märkligt. På det, så. det är jättekonstigt. Ja. Sen är man ju tillbaka till den här då, här: liksom, ska man lägga ännu mer press på lärarna. De har redan väldigt mycket, mm. och de har liksom brist på tid och väldigt eh, svårt att sätta betyg. I allting möjligt. Mm. Men någonstans är det ju problematiskt eh, mm. att <clears throat> unga människor... för Det är de som skulle behöva ha den här informationen allra mest. Det är mm. de som inte får den oftast. Nej, precis. Och det oftast. leder ju för, till personliga tragedier för många. Ja, men det, är, och det, det är väldigt många Samhällsproblem, dessutom, ja, ja det. Precis, precis. Det ser man ju på skulder hos Kronofogden. Ja. Det är unga, det är den gruppen som ökar ja. när det gäller betalningssvårigheter. Den tid vi lever i präglas ju så mycket av konsumtionslån. Och Det går snabbt, och det är digitalt och det är en knapptryckning bort tills du har det där lånet. Eh, och som sagt, vissa ärver någon slags tänk kring pengar i sin uppväxt hemifrån. Eh, man kanske pratar om det i, hemma i familjen. vid köksbordet. Mm. Och vissa gör inte det. Så det blir väldigt liksom att blir man har med sig väldigt olika i bagaget förhållande till pengar och förmåga att hantera pengar. Och jag tycker inte att oförmåga att hantera pengar det ska behöva gå i arv. Nej, men så ser det ut tyvärr just nu. Så ser det ut just nu. Så Det jobbar vi massor för. Ja. Eh, att stärka privatekonomins ställning eh, i skolan, hur man nu väljer att göra det. Om det är, förtydliga i läroplanen, eller om privatekonomi kanske helt enkelt ska flytta från hem och konsumentkunskapen för att det är så litet ämne. Det, där det, det, diskuterar vi. det, det, det kommer vi diskutera diskutera. Man kan nästan sträcka ut handen kanske till lyssnarna. Om det är någon som är lärare eller känner lärare eller på, på annat sätt har bra mm. inspel mm. hur kan man få privatekonomi att få en större plats i skolan? i allmänhet men också Man kan göra det mer lättillgängligt. Det kanske inte måste vara. Det vore bra om det var i skolan men kan man göra det på annat sätt tillgängligt mm, för mm. ungdomar i den här åldern. Mm. Det viktiga är att informationen når ut. Alltså att medvetenheten sätt. om mm. pengar och vad det, vad det betyder hur man använder det på rätt sätt. Det är det tror, som är det större syftet. Absolut och det tjänar ju samhället på men också ja. individer. För i varje livshändelse i princip så innefattar det ekonomiska beslut genom hela livet. Ja, ja. Så att och vi som samhälle har att tjäna på att vi verkligen lägger en bra grund för våra unga. Det är också man märker liksom hur, vad, vad tiden gör för orättvisa. Att någon som börjar att spara mm. och bara får igång den där snöbollen och låter den rulla... Hur det är omöjligt för någon annan att komma ikapp sen. Mm. Alltså, det blir effekten av ränta mm. på ränta. Mm. Nej, men Så är det. verkligen. Och Har man inte det där tänket med sig alls, då ligger det kanske jättelångt bort att överhuvudtaget bara börja spara. Börja sätta av lite. Det, det kanske inte ens finns med i tänket. Utan man har det här lånekulturen med sig. istället. Ja. Nej, så det, nej, vi det, får fortsätta det är... med det. Vi, fortsätter med. Jag, jag tänker också, vi måste prata lite aktier Absolut. Här, inför julafton. Mm. Så jag vet inte, vi kan bjuda på lite intressanta både aktieköp och försäljningar. Mm. Ja, ibland kikar vi ju lite på vad våra eh, sparare på Nordnet-plattformen mm. gör. Ganska ofta. för Det är väldigt spännande. Det är väldigt spännande Jättare. att försöka förstå hur den aggregerade spararen gör. Mm. Det säger kanske lite om tiden, börstiden mm. vi lever i. Och framför allt skvallra lite om vilka som är populära och mindre mm. populära sektorer. Ja, men precis. precis. Nej, men exakt. Jag har tittat lite grann på 2020, då, ja. eh, speciellt år och vilka aktier som är bland de mest köpta. Och det är ju... Kan du gissa vilka sektor? Eh, den som har gått väldigt väldigt bra, förmodligen. Betting, gaming... Skulle jag tro. Ja. ja, de ligger i toppen. så det är helt sant. Men de är inte mer köpta än flygbolag. Flygbolagen, ja. är de mest köpta? De är mest köpta. SAS och Norwegian. Är, och det har ju varit en helt otrolig handel i de här ja, bolagen. Speciellt nu på slutet. Eh, när vi spelar in det här så har Norwegian eh, ja, dödsrykt. Ja. <laughs> från, eh, <laughs> väldigt låga nivåer till, till väldigt låga nivåer. fortfarande väldigt låga nivåer. men lite mindre. den har gått upp så här 130 senaste veckan, men är fortfarande ja. ner. 97 procent sen årsskiftet. Så ja. det, det är ju från väldigt mm. låga nivåer. Men det, det är just det här. Bottenfiskarna har verkligen haft ah, köpfest okay. under 2020. Ja. Um, så att man har köpt Norwegian som en lottsedel, antar jag. Ja. Uh, därför att Det är precis vad det är. Det finns fortfarande en risk för konkurs i Norwegian trots alla de här ja. åtgärderna som man vidtar. Uh, och vid konkurs, ja, då blir ju dina aktier värdelösa. Därför då räknas det som att du har sålt aktierna till noll. Yep. Ja. Alltså, det där är ett så fascinerande koncept. För jag, jag tror ju verkligen att våra privatsparare de är ganska smarta. Mm, mm. De sitter och funderar. Det är ju deras egna pengar som mm. de frivilligt köper flygbolagen med. Och jag säger inte att det är inte nödvändigtvis en dålig investering men, men jag försöker alltid försöka förstå vad är liksom resonemanget bakom. Ja, men, ja, Säg liksom att Norwegian stod i 200 norska kronor mm. för tre år sedan och Nu var de nere då i ett halvt öre. Sen har de gjort lite. Och grejer men, men det var de gamla kurserna. Okay, från ett halvt ör, från halv krona upp till 200. Det är, ju en, det är en fantastisk mm, procentuell mm, avkastning. Mm. Men så tänker inte folk. det tror jag inte, för att Man fattar att du kan inte nå dit igen. Nej. Men om vi bara kan nå hälften eller en tredjedel... Eller, ja, eller en ännu del. mindre. Bara, att man är liksom bara är inne och spekulerar. Ja. till... Ja. Nu, 130 procent är en jättefin avkastning ja. om du lyckades pricka den. Men det är min... den jag tror folk fiskar efter. Ja, det tror jag med. Den är 100 procent på en vecka. Mm. Haken, och det är det här jag verkligen vill varna för. att De som köpte precis en vecka innan det här, de fick den. Mm. Men det finns så många andra tillfällen i historien i Norwegians historia specifikt, men du kan ta vilken annan aktie som helst som kursdippat. Att det är väldigt många av de där tillfällena du inte får den där procenten utan det fortsätter ner. Många. Och det är ju så otroligt många sparare som har köpt in sig under året. Det började ju i den värsta krisen, började i mars och sen har det fortsatt månad för månad. Eh, först Norska sparare väldigt mycket. De har köpt i två år. Tre, de har köpt märkt de, de jättelänge. Ja. Men svenska sparare hoppade på där eh, i våras och har sen storköpt. Verkligen. Det har varit eh, en av de mest köpta aktierna, flera månader. Ja. bland svenska sparare. Så att många har ju tyvärr följt med på resan neråt. Eh, men det jag tror är att man har... Förhoppningsvis så ser man det här för vad det är, en lottsedel. Ja. Man går inte in med stora pengar. Alltså det, vi kan ju se att det är väldigt många som ja. äger aktien. Men när vi tittar på, skulle vi titta på kapital, då hamnar inte Norwegian Nej. högst. Utan man har kanske sin bas, man kanske har en, en brett fondsparande till och med i grunden. Man kanske har en portfölj med investmentbolag och sen har man någon slags chanspåse. Förhoppningsvis är det så. Ja. Så att man går in med ganska lite pengar och man förstår att det här är pengar som jag kan förlora. Ja. För så är det ju verkligen. Och riskerna är som sagt inte borta än. Tvärtom. Nej, nej, men det är, det, det är ju börsen, den funkar ju så. Att, sen tror jag att man behöver fundera själv, vill jag vara en spekulerare eller en investerare? Mm. Jag tror att många har gått till att bli spekulerare. Ja. Och, och Det Utan behöver inte nödvändigtvis vara något bättre eller sämre med det än andra, det är helt klart två olika approacher. Mm. Jag tror att den ena är mycket bättre på lång sikt än den andra. Mm. Ja, men, men man får själv välja vad man gör med sina pengar. Ja, men så är det ju, absolut. Eh, men det, helt, jättebra sagt, tycker jag. verkligen. Fundera ja. på är det här går det här verkligen i linje med eh, ja. det som du har tänkt. Din investeringsstrategi som du har, eller eh, vad har man för förväntningar? Tror man verkligen att man kommer pricka, pricka just den här 100 veckan Nej, eh, ja. Det är ju väldigt svårt. Yep. Eh, men vi får se. Det, det blir ju intressant att följa Norwegian här ja. under första halvåret 2021. Antingen så är det här bara... Vilket jag... vilket Ja, man ska aldrig säga aldrig, men det skulle kunna vara bara att det här är ett långdraget lidande för alla inblandade. Eh, därför att det är ju ändå så i Norwegian att eh, just nu så överstiger tillgångarna skulderna, för man har ändå flygplan. Men hur hett är det att köpa flygplan? Alltså det, det, det finns så mycket som inte ah, går i linje med liksom, omvärldens utveckling, ja. eh, förutom då Norwegians problem med finanserna. Nej, men så är det. Sen ska man komma ihåg att det här kommer att förändra kanske lite hur mm. kulturen kring resande. Nu har vi haft lågprisaktörer som har tryckt ner flygbiljetterna ganska mycket. Mm. vilket har gjort det ganska attraktivt att åka ner till Kanarieholmarna. Mm. Men det kanske inte kommer att vara. du kanske behöver lägga på en tusenlapp eller tre för varje eh, liksom resa. Ner dit. Mm. Kommer det då vara lika många som vill resa? Kommer det vara värt den där, Nej, jag, jag tror Och Vad händer så då med det... efterfrågan? Ja, jag Och samtidigt tror det så har miljöeffekten på mm, det? Mm. Ja, men jag tror att det är så det kommer att bli. Att ja. vi får ett minskat resande på grund av det där. Men också för att det är så många företag nu som har insett... Alltså affärsresenärerna exempelvis, jätteviktiga för SAS. Vi kommer inte resa lika mycket mer Nej. i jobbet, tror jag. Nu när, man, när företag har upptäckt att det går ju helt okej, okay, trots ja. allt. Att ta ganska mycket digitalt. Du kommer resa mer än vad vi gör just nu. Ja, för det, det kommer vi säkert göra, men tillbaka men... på samma nivå det känns ju eh, tveksamt. Sen finns det ju kanske då om man ska se positivt på det här, att det finns ett uppdämt behov av att resa. Att det är många mm. som står bara och stampar och jag måste bara iväg <laughs> någonstans. Ja. Så kan det absolut vara. Men... men i slutändan en prisfråga. Ja, det är det ju. Alltså, Så. jag tror att priser kommer påverka oss mer. Mm. Miljö, miljöfrågan påverkar oss också. Mm. Att det är kanske folk som funderar på om vi ska flyga. verkligen. Men i slutändan är det prisfrågan. Mm. Kommer det vara tillräckligt attraktivt pris? Sen kanske det är någon annan, någon riktigt slug entreprenör nu, som kan köpa upp lite konkursbon mm. billiga flygplan och kanske börja en ny lågprisaktör. Mm. I don't know. Uh, det, ja, det, finns blir... ju har, det är folk som är överraskat för. Mm. Men uh, någon form av transformering i den där branschen. Ja, men det, den ut. håller på att förändras verkligen i grunden. och Det fanns ju en överetablering och en prispress som inte ja. var hållbar, alltså även innan pandemin. Men vi såg ju exempelvis hur SAS-aktien steg jättemycket på alla dåliga norwegian ja. Så Den ena stör den andras bröd. Ja. Det var då också folk började köpa SAS väldigt, väldigt mycket. Då såg man liksom en övergång från det här fixeringen vid Norwegian till att alla skulle köpa SAS. Och det kom också i samband med vaccinnyheterna. Det är det som har, gjort, det är det som har liksom ändrat allt. Ja. hände hände i november här eh, när vi fick vaccinnyheterna. Att vi fick den här sektorrotationen och förhoppningen. Ja. precis. Eh, och lite frågetecken blir den här sektorrotationen från, eh, från värde till tillväxt ja. eller från eh, tech till industri. Blir den, lång, blir den liksom bestående härifrån? Det är ju väldigt, väldigt intressant. Det ja, ja. Men Det var de mest köpta. och Sen hade vi lite gaming och betting. Har lite vi nåt sålt? Ja, men det har vi. och Det är ju väldigt intressant. därför att Den som är mest såld var 2019 års mest köpta aktier. Ah. Vilken tänker du vi på? Ett investmentbolag vill jag minnas. Då. Nej. Nej, inte det? Nej. Nej, då har jag ingen aning? Det är Swedbank. Swedbank. Mm. Den Swedbank är mest var... sålda över hela året. Ja, och Det var ju den i särklass mest köpta. Och det här är ju samma mönster. för Det var ju Just. också någon form av... Utan jämförelser i övrigt, verkligen. men det var ju någon form av hysteri när, när aktien var så pressad kring yep. Swedbank 2019. Eh, nu har ju Swedbank faktiskt gått helt okej. Okay. Alltså bank har ju inte gått så bra i år. Har ju inte alls hängt med i den här uppgången. Eh, men Swedbank har ändå gått helt okej. Man har visat att man börjar komma på rätt väg. Kostnaderna börjar man få ordning på. Eh, många ser ju ändå att utdelningen kanske kommer tillbaka. Det ser väl ja. lite barkar åtminstone eh, nästa år. Någon gång kommer de att få dela ut igen i alla fall. Ja, men ja, någon precis. gång. Och, och det var väl bara här, eh, här i går, dagen innan vi spelar in nu, då, som, som ECB meddelade att de möjligen... Enligt källor då, så kunde ECB möjligen tänka sig att säga att det är okej att dela ut. Ja. Men och det är fortfarande de... på den nivån? De skulle kunna ja. snabbt vända sig om om det blir en utdragen Absolut. pandemi? Absolut. Så det är inte självklart att de kan dela ut till våren, Nej, det är det inte. Men, ja. men det skulle kunna ske? Det skulle kunna ske, och någon gång kommer det ju ske. Ja. Eh, samtidigt som kreditförlusterna ju inte Aj. alls blev så eh, illa som befarat. Så att just Swedbank har ju gått ganska bra. Så jag kan tänka mig att många som köpte faktiskt har hämtat hem lite ja, i Swedbank ja. och sålt. Eh, men sen har vi ett lag som det andra mest sålde. Lator, skulle vi säga. Latour, visa. exakt. Ah. Så där har... Sparen... Fullt rimligt om man ska vara helt ärlig. Ja, det får man ju säga. Hög premie mm. på den där. Och gått väldigt bra. Många som kanske då skalar ner lite. Ja, exakt. Den har ju gått extremt bra och... Priset är, är mycket ju... högre än vad värdet. Är på bolaget. Ja, och det är... Det, det, det är inte märkligt att man tar hem vinsten när nej. premien är så ja. hög. Eh, så att det, det tycker jag väl egentligen är fullt rimligt. På lång sikt kommer det vara ett bra bolag. Liksom och det, och ja, och det, det har det varit så länge, och det är men, jättefin äh... historik och, och allt möjligt. Men, <klipp> men, eh, nej. Orimliga priser under 2020. Oh! Men jag som äger investmentbolag har ju tyckt att det varit lite trevligt också. Att få vara med i resan. Mm. Mm. Men man får samtidigt vara väldigt väldigt ödmjuk och förstå. att Det, det går i tidigare perioder. Absolut. Det har, varit, det har ju varit populärt med investmentbolag under hela 2020. också, ska man ju säga. Investor tillhör fortfarande en av de mest köpta aktierna. Ja. Det är inte konstigt, det är en av de, också ett av de investmentbolag som fortfarande har en rabatt. Också. Yep. Eh, så att det är inte så konstigt. Så det, det, det får vi absolut inte glömma. Och <laughs> nämna att även Investor fortsätter Bra. köpas. och Jag tror att väldigt många månadssparare som bara fortsätter köpa... Det skulle liksom, jag skulle tro att det är exakt. Det. Ja. det är ju en Sverigefond. Ja, det är en, Sverigefond. Lite en förbättrad Sverigefond. Mm, med en låg avgift. Ja. Nej, men precis, så att det, det, den fortsätter köpas. Eh, utan Det är snarare de här som har väldigt höga premier. Uh, Lite mindre gick ju yeah. väldigt var ju väldigt populära yep. förra året. Yep. Lite mindre populära i år. Då. Ja. Mm. Fullt rimligt. Vill man kika eh, in alla köpta så sålda ska man hålla koll på Nordnet-bloggen här mm. under mellan dagarna och liknande. Då slänger vi upp det. Yep. Frida, stort tack för att du kunde vara med här i podden. Tack för att jag får vara med. Det är så, alltid lika trevligt. Det är väldigt trevligt. Ja. Och vi hoppas ju också att ni får en riktigt riktigt trevlig julafton. Mellandag, lite ledighet förhoppningsvis och sen på sikt ett litet gott nytt år. också. Absolut. Så 2021 hade inte kunnat vara mer efterlängtat. Nej, nu vill vi lämna det här bakom oss. Ja, 2020. Det kan vi gott göra. <laughs> Med det så, stort tack. Och Vi ses och hörs igen nästa onsdag. God jul! Hej då.